Ja, Armand Krajnc. Krajnc. Dina adepter har gjort oerhört bra ifrån sig idag. En nästan replik på första matchen. Hur känns det? Ja, kul. Absolut kul. Men det är det vi har tränat för. Det är därför vi är här. Och nu, i och med vi har Galo inplanerat själv i Malmö och Arden eventuellt en till i Berlin. Och efter sånt här resultat så åker vi troligtvis dit. Skador. Man är alltid orolig. Men det gick ju bra den här gången. Sven Forning i alla fall gillar ju att gå mycket matcher. Hur är tankarna inför just honom matchmässigt? Ja, det gäller där, även där. Jag har en del boxar nu i stället. Vi är uppe väl snart 10 stycken, 12. Så att alla vill ha match på. Så att boxningen är på frammarsch och det är kul. Jag ser att publikerna, människorna tycker om klassisk boxning, proffsboxning. Folk gillar det och så länge de gillar det levererar jag. Så att det är jättekul och boxarna levererar. Du som har jobbat med de här killarna rätt så mycket, hur ser du på deras framtid? Vad är målet? Ja, målet är att komma upp en 10 matcher, det kan vara tidigare och sen kanske få något lite mindre. Där är lite tankar bakom i en nordisk bälte, Scandinavian champion. Och sen ska det finnas en svensk proffsboxningsmästare, 8 runders match eller 6. Och det hade varit bra. Och sen går man vidare ut i Europa och de andra titlarna och där jag har många kontakter. Så att så länge de tränar och sköter sitt och lyssnar. Och sina moderklubbar är viktigt att de har bra träning. Sen så finputsar jag lite proffsdetaljer på alla boxare. Och sen kan det gå hur som helst. Ja, du verkar oerhört. Du och Bert verkar göra ett väldigt bra jobb. Stort grattis till den här galan och jag önskar all lycka i framtiden. Tack så mycket. Tack.